Och jag tycker att det är otroligt spännande personligen när jag kan gå igenom samma utställning en gång till och ytterligare en gång och inse och förstå och se ännu mer. Så nu kommer jag välkomna upp på scenen Lee Kolker som är programansvarig och Petter Ljunggren, pedagog. Båda jobbar med lärande på Historiska museet. Välkomna. Hej, hörs jag? Bra. Hej allihopa, kul att vara här. Jag heter Lee. Och jag heter Petter, tycker också kul att vara här. Och vi ska kort bara berätta för er lite om gömda historier som ju är en del av Unstraight Perspective som vi precis hörde Eleonora och Anna berätta om. Lite vad vi har gjort och vad vi har tänkt kanske framför allt. Våra erfarenheter, både liksom bra och bu kring det här som vi har gjort. Och vad vi tycker om vår egen insats och sådana saker. Ja, gömda historier kallar vi ju då det här. Och det är ju som sagt, som Evelina beskrev, liksom ett spår eller ett sätt att lägga nya perspektiv på basutställningar hos oss på Historiska museet. Och när vi började jobba med Unstraight Perspectives då, eller i det här större projektet tillsammans med de andra museerna, så funderade vi på vad vi ville göra, hur vi skulle liksom gå vidare. Och vi startade med att faktiskt försöka fråga andra. Så vi hade 2014 så hade vi en hearing och ett samtal på i Pride House. Där vi bjöd in till ett öppet seminarium och hade en liten diskussion och sen så ställde vi en fråga till publiken där. Lite om det var någon som ville vara med helt enkelt och jobba med oss i det här. Och det kom ungefär 100 personer till det här seminariet och det var flera som var nyfikna och de fick skriva upp sig helt enkelt. Och så sa vi att vi ville höra av oss till dem. Och sen så bjöd vi in till museet till en inledande workshop. Och då kom det mellan 15 och 20 personer ungefär som var nyfikna på vad vi skulle göra. Och i det läget så visste vi inte riktigt vad vi skulle göra. Vi hade väl haft tankar innan om att jobba just med basutställningarna. Vi har flera stora utställningar som står länge. Men vi visste inte riktigt vad vi skulle göra. Vi hade då sammanlagt 3 workshops tillsammans med de personer som kom och liksom svarade på det här uppropet. Egentligen inte alls bara de personerna som kom på den första workshopen eller första mötet. De byttes ut efter ett tag. Så småningom så var det ungefär 10 personer som kom och tittade på våra utställningar. Både tillsammans med oss i workshops men också på egen hand. Och sen så bidrog med kommentarer och reflektioner. Väldigt kort ibland, lite längre ibland. Ibland som liksom lite längre berättelser. Vi ägnade rätt mycket tid i början där åt att söka efter fler personer som ville jobba med oss. Eller fler samarbetsparter. Det var inte helt lätt, upptäckte vi. Då fick vi mycket hjälp av Unstraight Museum och projektledningen då. Att liksom söka olika organisationer och så. Men det var inte helt lätt. Men vi liksom fick ihop ett litet gäng till de här workshopsen i alla fall. Så vi gick ut ganska brett. Men vi riktade oss till början liksom till privatpersoner egentligen. Folk som var intresserade. För att sen gå vidare till att försöka rikta oss till organisationer och föreningar och nätverk. När vi märkte att vi behövde liksom mer input. Men det som hände i slutändan, de som till slut valde att jobba med oss och kom på de här workshopsen var personer som kom för att de var intresserade av frågorna och som också kom, upplevde vi i alla fall, på rekommendation mycket från andra privatpersoner. Så vi jobbade under 2014 och 2015 och sen så öppnade vi då det här spåret i somras under Pride och då hade vi ett litet vernissage också för det. Och sen efter det så har vi haft en utvärdering med deltagarna som jag kommer nämna lite kring också sen på slutet. Så det är liksom kort vad vi har pysslat med. Mm. Och om man tittar lite grann på resultatet då, om du klickar fram nästa bild. Ja. Så är det så att vi använder oss av 3 olika utställningar, eller 3 delar i lite större utställningar. Och där hade vi ett spår så att
till början med så hade vi workshops. Då var vi alltså ett antal personer som gick runt i utställningen. Vi hade post-it-lappar. Man fick väldigt fritt associera eller kommentera föremålen. Så satte man upp de här post-it-lapparna på respektive monter eller grej. Och med små kommentarer. Och sen så hade vi lite diskussioner om vad de här kommentarerna bestod av. Och sen så fick vi, så krävde, eller vi fick fram, ville att de skulle skriva en ganska kort text som de sen skickade in till oss. Och lite grann bearbetade den så att den skulle bli lättfattlig för våra besökare. Och för att ge liksom en dignitet åt det här spåret, så anställde vi en formgivare som gjorde de här rätt maffiga skyltarna som stack ut. Och det var då regnbågsflaggans färger. Och ibland också lite gestaltat vad det handlade om då, också med små relieffigurer. Då. Så att de här syns väldigt tydligt. Och de kan man följa från den ena utställningen till den andra. Oavsett om utställningens formgivning byter karaktär, så ganska lätt att följa de här. Och det blir ungefär 20 stycken små presentationer eller kommentarer från de här. Ungefär ett tiotal individer. Då. Sen på Prideveckan i somras så hade vi ett seminarium på Kulturhuset, och då diskuterade vi den här utställningen också. Ungefär samma diskussion som vi håller just nu. Och då fick vi ifrån en grupp människor som vi inte riktigt vet vad det var, men vi anar det här ifrån olika communities, alltså synpunkter på det här. Och någon sa, varför ska ni bara ta upp HBTQ? Varför ska ni lyfta just den frågan? Är inte det allt för utpekande? Varför tar ni inte intersektionellt perspektiv istället? Den här frågan som vi diskuterar här med Josefin Floberg och Helene Larsson nu, här med arkiv, behovet av detta, dök också upp. Alltså. Varför är det inget museum som kan gå in och hjälpa oss med arkivsamlingar och sånt där? Men det efterlyste också forskning här. Andra sa, är det verkligen museernas roll att jobba med det här? Ska Historiska museet, som håller på med historia, ska ni liksom ta upp det här? Ska ni inte ta upp det ur ett väldigt historiskt perspektiv? Är det inte mer forskning ni behöver? Och den här unstraight research är väl lite grann kanske ett uttryck för att ja, det behöver vi alltså. För att vi kanske känner oss lite utelämnade när vi kastar oss in i detta utan att ha den här sakkunskapen. Då. Och då var det precis som du säger viktigt med kontakten med Unstraight Museums och deras hjälp som vi behövde. Då. Men sen sa man också att det är positivt att museerna försöker, men vilken community ska man välja då i detta? Och vi upptäckte ganska snart, här finns ju en massa intressemotsättningar och specialintressen. Och det var rätt svårt för oss att handskas med detta då, kan man säga. Och vi hade kontakt med RFSL. RFSL hörde aldrig av sig. Vi uppvaktade dem igen. Vi fick inte kontakt med dem. Va? Så att som ett museum där vi inte riktigt själva är en del av den här problematiken, så var det ganska knepigt att gå vidare. Men då kände vi ändå, nu går jag glida över till egna kommentarer här, att ja, men vi hade gett oss in i detta, vi hade lite grann lovat de här människorna som hade kommit att vi skulle, ja, vi hade ambition att göra en utställning. Vi var ganska öppna med hur det här skulle gå till och så. Vi försökte redovisa precis att vi skulle kunna ta emot synpunkter och också förhålla oss väldigt öppna till deras idéer och så. Då. Men vi kände liksom att det här, ja, vi hade själva en önskan att det skulle resultera i en utställning. Och var det då vår välvilja? Lämnade vi över det här till den här gruppen? Nej, det gjorde vi inte. Utan vi drev själva på för att vi ville ha den här utställningen. Liksom. Vem hade makten? Jo, det har vi på Historiska museet. Va? Och det här tror jag att vi blir lite varse om, att vi gav oss in i det här projektet utan att ha riktigt tänkt igenom vad vi ville nå och hur vi skulle gå den här vägen. Så att, ja, jag vet inte, vill du hoppa in och säga någonting här? Mm. Nej, men jag tänker att vi kan väl göra så kanske.
och komma in på det. Just det här med maktperspektivet. Och vi var ju liksom var öppna i början med den här inbjudan. Och det tyckte vi att vi var nöjda med, så att säga, att det var öppet. Men sen kan man fråga sig hur öppet egentligen var då, då. Vi ville ju ha den här hjälpen och den här inputen. Och människor som hade den här kompetensen som kunde komma och arbeta med oss. Men hur mycket lämnade vi över till dem då egentligen? Och hade vi kanske i själva verket bestämt oss från början vad vi ville? Och i museer så är ju resultatet består ju oftast av en utställning, någonting visuellt så att säga. Det är det som vi ändå visar upp i det mesta mån, även om vi bedriver forskning och vi jobbar med samlingarna och vi vårdar och bevarar och sådana saker. Men det är ju mycket utställningarna som liksom syns. Och att vi kanske fastnade lite i det. Och på ett sätt så att synliggöra, precis som Eleonora och Anna pratade om här, är ju en väldigt viktig del av arbetet med underrepresenterade grupper. Att lyfta fram, att ge plats och så. Men att vi på ett sätt, har vi pratat om senare då, upplevde att det som vi ställde ut i själva verket var ju en del av processen. Vi hade kunnat jobba vidare, vi hade kunnat liksom låta det ta mera plats och bli mera kanske fördjupat. Och att vi inte riktigt vet heller hur det här uppfattas av besökare. Förutom Evelina då, som tyckte det var intressant. Så har vi inte hunnit kolla det egentligen. Hur andra besökare tänker på det här. Vad man förstår och liksom så. Men vi har inte fått några negativa kommentarer. Nej. Det är inte folk som har försökt riva ner de här skyltarna. Eller varit förbannade eller sånt där. Va? Mm. Så att jag tror att det är väldigt ovetenskapliga. Är ändå att folk är intresserade. Det växer en nyfikenhet. Så att sånt, alltså. Du kanske vill berätta om det du upplevde med grupperna också då? Jo, alltså... Det här är ju mest ströbesökare. Men sen så hade jag en grupp som pedagog då, en gymnasieklass, som skulle prata om normkritik och vad är normativitet och sånt där. Och då gick det plötsligt att använda den här utställningen på ett fantastiskt bra och tydligt sätt. Att tydliggöra vad norm och icke-norm är. Va? Så att på det här sättet har det varit väldigt, väldigt användbart då, den här utställningen. Och vi kommer ju fortsätta att jobba med det. Så att det är inte bara kanske att lyfta ett HBTQ-perspektiv, utan också att det här går att använda på så många andra sätt också i ett pedagogiskt arbete på museerna. Mm. Jag tänkte säga någonting om utvärdering också. Vi gjorde en utvärdering, en digital utvärdering med de som hade varit med och workshoppat och hjälpt oss och skrivit texter och funderat och sådär. Det här är en väldigt kort sammanfattning, men det som jag upplevde, eller vi när vi har tittat på utvärdering, som ändå var bra, det var att många tyckte att samarbetet hade varit bra med oss och att de uppskattade att det fanns en öppen diskussion. Uppskattade också den här öppna inbjudan då i början där, och att vi önskade delaktighet, att det har känts bra. Och det har varit ett kreativt arbetsklimat under de här workshopsen när vi har jobbat i utställningarna väldigt konkret. Men att på busidan då så fanns det också tankar om den här gruppen som till slut vi jobbade med. Som ju var en grupp individer och som hade kommit kanske på rekommendation eller för att de hade hört talas om det här på något sätt. Att det behövdes en bredare grupp och det behövs mer mångfald egentligen i den gruppen än vad som blev. Och att deltagarna också saknade ett tydligare avslut eller tydligare uppföljning. Vad händer sen? Det blev ju också värre, och jag har inte jobbat så mycket med samskapande projekt på det sättet tidigare. Men just att det är ju en relation som skapas, och det betyder också någonting som för mig är ett annat sätt att arbeta än vad jag tidigare har varit van vid. Den relationen förpliktigar också till liksom en fortsättning och en uppföljning, eller åtminstone ett tydligare avslut än vad vi har kunnat erbjuda. Så det är jätteviktiga synpunkter från de här deltagarna som vi tar med oss till framtiden. Men vi har funderat mycket på det här. Vad är museets uppgift och roll i förhållande till alla andra organisationer och föreningar och nätverk som jobbar med de här frågorna? Och där det finns väldigt mycket kompetens och väldigt mycket vilja och engagemang och ambitioner. Vad är vår nisch? Liksom? Vilken del av det här bygget kan vi fylla? Och att det kan vara bra för oss att tänka på det, så att vi också jobbar där vi gör mest nytta, helt enkelt. Det känns väldigt viktigt. Också med varaktighet,
Det här är ett spår nu, våra basutställningar. Så på ett sätt så har vi jobbat med liksom det som är vår huvudhistoria på museet och försökt att vrida på den ur mer ett samtidsperspektiv då, med de här personernas egna reflektioner och sådär. Men vad händer sen med det? Och att jobba på det sättet samskapande som vi har gjort i flera andra projekt på museet också, där man liksom tar in personer som kan ge en tanke om vad det är vi ställer ut. Vad händer med det sen? Det finns där i en text ett tag eller i en padda eller någonting, och sen tar vi bort det. Och vad händer då? Då är det liksom basutställningen kvar. Vår förhoppning är att vi ska kunna fortsätta jobba kontinuerligt med basutställningen och liksom knåda dem med olika perspektiv. För att det ska bli tydligt, som Evelina sa, för de som kommer och besöker oss, att det händer hela tiden saker. Historia skapas hela tiden och det är en process och sådär. Men då måste vi också verkligen ta ansvar för det, så att vi inte bara gör någonting som kommer som en flare och sen så dör det och så försvinner det. Så syns det inte mer. Och just det här med, också har jag reflekterat mycket över, att släppa för fort. Det är ett annat sorts åtagande. Kände jag väldigt tydligt. Att jobba med personer som kommer och ger av sin tid och sitt engagemang och sin vilja hos oss. Maktperspektivet och skevheten i det. Och också det ansvaret som finns sen, att liksom upprätthålla en relation eller inte då, men hur vi gör det på ett bra sätt. Där känner vi att vi har mycket att jobba på, mycket att liksom lära oss för framtiden. Man kan väl bara säga att vi går vidare nu med Unfold History. Och vi kommer också med den här vikingautställningen. Det finns också planer på att kanske göra ett, så att säga, relationsspår, alltså både för unstraight och straight, genom hela historien. Hur har relationer mellan människor, kärleksrelationer, formellt och informellt utvecklats genom hela historien? Att inte bara snäva in det på HBTQ, utan göra det lite bredare. Men inte glömma bort HBTQ. Jag tror jag känner mig nöjd. Ja, det var ungefär det vi tänkte säga. Ja, jag tror att vi har lite tid för frågor, eller hur, Anke? Mera kärlek åt folket, helt enkelt. Kom ihåg vår hashtag queerkultur och passa på att twittra vad ni skulle vilja se för gömda spår i basutställningarna på historiska framöver. Har vi frågor till Petter och till Li? Hej. Hej Emil. Ja. Hej Li. Nu är fart igen. Jag tänkte prata lite om det här med återigen assimilation, separatism och integration, vilket är då vad jag jobbar med på universitetet. Jag tittar då alltså på hur museer förhåller sig till det fria HBTQ-samhället på internet utifrån de här tre begreppen. Och jag tänker lite, när jag gick på en utställning, tänkte jag lite så här, men varför lägger man inte in det här i de ordinarie texterna? Varför integrerar man inte det här? Det här blir en ny sån här, nu klistrar vi på det här, så har vi ditt år och sen oj, nu blev det fult, nu plockar vi ner det för nu var det slitet. Alltså jag tänker lite så här, nu vet jag förutsättningar, jag hade ingen bra budget allt det här, men jag tänker att varför lägger man inte in det mer i den permanenta eller basutställningen på riktigt? Alltså gör om texter, arbetar om. Och gör det, är det någonting ni har planerat att göra framöver? Eller hur förhåller det här? För jag tänker att just det här blir ju lite grann så här påklistrat. Och då får man också de här perspektiven som jag förstår att folk kommer med. Varför gör ni inte om invandrare? Varför gör ni alltså det här intersektionella? Jag tänker om man istället la in det direkt i texten, till exempel. Nej, men det är det vi förhoppningsvis kommer att hinna med att göra. Och det är det vi gör nu, alltså när vi ger oss in i ett nytt projekt med Helene Larsson och Unfold History. Och när vi ska bearbeta vår vikingautställning, vi kommer göra en ny vikingautställning, då kommer de här perspektiven finnas med från början. Va? Så att vi vill göra precis som du önskar. Och vi hoppas kunna göra det också. Men jag tänker också att vi pratade mycket om det i början, och då enades vi ju om att vi ville att det skulle synas. För att det också är ett statement ju, att synliggöra. Men det har vi också fått kritik och synpunkter kring. Men där så skiljer det sig väldigt mycket. På det här seminariet som vi hade till exempel i somras då, så var det vissa som sa just det som du säger. Att varför integrerar ni inte det här? Det är inte så att människor ska komma till Historiska museet och få en historia som är den stora historien. Och sen kan man få en HBTQ-historia på sidan av lite grann. I glada färger liksom. Utan att det ska vara integrerat. Så var det någon annan som sa, nej men det är jätteviktigt att det syns, för det har ju inte synts tidigare.
Och liksom i en separatistisk process så är det ofta så då att först syns det. Först vill man synliggöra för att det sen ska kunna liksom integreras i någon typ av allmän berättelse eller så. Så att det finns olika sätt att se på det, men vi har väl landat i ändå att vi skulle vilja att hellre jobba så, att vi integrerar det. Och då är det jätteviktigt också att man börjar med samlingar förstås. För att det är därifrån kunskapen hämtas som vi kan bygga utställningar av. Men också att kompetensen måste finnas. Och vi lär oss ju hela tiden. Men specialkompetens kring HBTQ har i alla fall inte jag. Utan den erfarenheten och kompetensen måste vi också liksom hämta. Men den här forskaren exempelvis som ska komma då, kommer ju kunna göra mycket nytta där, hoppas vi. Mm. Tack. Har vi ytterligare någon fråga eller kommentar? Jag tänker på det här med att det var svårt att få communityn liksom att delta. Och det har ju vi i Unstraight upplevt hela tiden. Att vi känner att vi drar ur folk deras historier. Och då undrar jag, är det här en grupp som är svårare att arbeta med? Eller är det samma problem var man än ger sig på? Är alla människor lika sega? Eller är vi värre? Alltså jag tycker det här är en jätteintressant fråga. Det är en sak om en grupp kommer och bankar på dörren, va? Och säger vi vill in, vi vill använda historiska museet, vilket museum som helst, för att göra en utställning. Och så säger vi så här, okej, det här är bra, det här är spännande, det här är någonting som passar vår verksamhet. Museet ställer sig bakom detta. Men då har vi en tydlig avsändare också, va? Vi kan acceptera detta, men vi har en annan grupp som går in och som är den som är avsändare. Här gjorde vi någonting som var lite som växte fram under vägen, va? Och som blev, och så kände vi att nej, här får vi inte riktigt tag i de här, så försökte vi dra och slita precis som du säger, va? Och då vet inte jag, det här kanske är väldigt provokativt att säga, är det så att många communities är sig själva nog? Va? Klarar vi det här själva? Och sen så är det alltid kul att säga att ha historierna eller museerna tallar upp detta, vår egen historia. Men när vi försöker, det här ska vi sköta själva. Lite grann den känslan fick jag. Va? Och det, ni får hoppa på mig sen efteråt och säga om jag har fel eller rätt. Mm. Och vad det gäller andra grupper så vet inte jag det. Vi har jobbat med skola till exempel, elever, både vuxen och ungdomar och sådär, kring olika typer av projekt som liknar det här lite grann. Men då har det ju varit ofta att vi har vänt oss exempelvis till en lärare eller en skola eller så. Då finns det liksom en sammanhang, det finns en överbyggnad som man kan gå igenom, och därigenom så kommer folk i dessutom då i ett obligatoriskt sammanhang. Om man går i skolan eller man liksom går en kurs, då måste man bara packa sig dit eller till oss då för att göra den typen av grejer. Så att, ja. En sista kommentar eller fråga och så får ni svara på den snabbt. Ja, hallå, jag tänkte bara hoppa på den här konversationen som var här med Petter och Anna, men nu kom jag lite sent. Men det jag skulle säga var liksom att det är där jag tror separatismen och legitimitet kommer in. För att om Historiska museet aldrig har intresserat sig för min historia, varför ska jag gå till Historiska museet och berätta den? Mm. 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 Absolut. Det var en viktig slutkommentar. Mm. Vill ni svara snabbt på den? Eller? Nej, jag vill låta den med. Ljuda och eka som den är. Jag tackar Li Kolker och Petter Ljunggren från Historiska museet. Tack. Tack för att ni delade era erfarenheter av den här processen med oss. Nu så vänder jag mig till er som sitter hemma eller på kontoret och tittar på den här livesändningen. Vi hoppas att ni har lika trevligt som oss. Vi kommer att avbryta den här livesändningen nu, så nu har ni chansen att äta lunch i godan ro. Och sen så hoppas vi att ni kommer tillbaka till oss klockan 13.15. 13.15 är det dags för vår spännande keynote speaker Erin Bailey-Sann.